Ekonomer eftersträvar en stabil inflation, vilket alltså innebär en inflationsprocent på ungefär 2%. Det här får man genom en stabil ekonomi. Det betyder att företag inte dumpar sina priser hur som helst eller att det höjer priserna allt för mycket. Löneförhöjningarna är en annan aspekt som är intressant att känna till. Speciellt i Finland så har man strävat efter att hålla löneförhöjningarna måttliga. Och det betyder egentligen att löneförhöjningarna följer inflationen. Om inflationen är kring 2% så ska lönerna stiga med 2%. Inflationen är heller inget problem så länge som lönerna höjs i takt med att inflationen stiger. Om lönerna inte höjs så då kommer samhället att stöta på problem förr eller senare eftersom invånarna blir fattigare. Många stater har genom historien gjort misstaget att vid en ekonomisk kris trycka upp mera pengar eftersom de tror att de får mera pengar. De får mera sedlar, ja visst, men värdet på sedlarna minskar. Så i slutändan får de egentligen mindre pengar. Fördelen med en inflation är att värdet på lånen minskar. Det här är ytterst positivt och innebär att företag och privatpersoner tar lån. Och eftersom valutans värde minskar så finns det ingen orsak att sitta och spara pengar på banken, utan både företag och privatpersoner vågar göra investeringar. Det har så att säga ingenting att förlora på det. I och med att investeringar görs, lån tas, så kommer ekonomin att fortsätta utvecklas. Nya företag startas, nya arbetsplatser skapas. För ekonomin är det oerhört viktigt med en stabil inflation. Både privatpersoner och företag vill veta vad de kan vänta sig av framtiden. För att våga göra investeringar så måste ekonomin vara stabil och pålitlig.